Då så, då ska vi se här. Månen och en kumpan. En röd kumpan. Brukar inte vara röd, den brukar vara lite gråare. Vilket är mycket intressant. Ni ser också flaren här längst ner i bilden. Och man kan tyda att den flärar på... Är det två objekt som flärar? Det är det. Men... Låt mig påminna er om att månen inte flärar för att den har ju inte ett eget ljus utan den får ju solens ljus, påstås det. Men när vi ser på flären här så ser vi att det är två stycken i bild. Och han rör ju på kameran, eller personen rör på kameran för att bevisa att det inte är en flare som är bredvid månen. Mycket, mycket intressant. Vi vet faktiskt inte vart de här bilderna kommer ifrån. Men... Så här ser det ut just nu. Kärlek och respekt.